För första gången erkänner svenska politiker att skattebetalarna inte kommer få tillbaka pengarna från det lån man garanterade vid biltillverkaren Saab Automobil. Näringsminister Mikael Damberg säger nu att säkerheterna för lånen var för optimistiska. Kvar sitter nu skattebetalarna med obetalda lån på 1,8 miljarder kronor. När Saab 2010 såldes till holländska Spyker gick regeringen och de svenska skattebetalarna i borgen för att Saab skulle få ta lån i den europeiska investeringsbanken EIB. Näringsminister Maud Olofsson försäkrade gång på gång att man inte riskerade några pengar genom beslutet. Det skattebetalarna behöver veta, finns det säkerheter? Och det finns det. Vi har en mycket konservativ bedömning av de här säkerheterna, och det har ju Riksgälden försäkrat oss om. Men verkligheten blev inte så enkel, och 6 år efter konkursen erkänner nu svenska politiker för första gången att säkerheterna inte är i närheten av att täcka Saabs lån. Men jag tror att man ska vara realistisk och se att det är väldigt långt ifrån de nivåerna. Så att jag tror inte att man kommer få de pengarna tillbaka. När Saab gick i konkurs fick skattebetalarna ta över lån på 2,1 miljarder kronor. Som säkerhet fanns Saabs reservdelsbolag Orio. Visserligen har Orio delat ut 280 miljoner kronor till staten, vilket minskat Saab-lånen till idag 1,82 miljarder kronor. Men näringsministern tror inte att så mycket mer pengar kommer in. Men hur kunde vi hamna här då, med tanke på alla utfästelser om att vi inte skulle göra det? Jag tror att man var väldigt optimistisk då. Man trodde att allting bara skulle gå bra. Det har ju visat sig att man inte får vara för optimistisk. Man måste vara realistisk också när man gör utfästelser i politiken. Tidigare näringsminister Maud Olofsson har avböjt att kommentera det här inslaget. Men för att ytterligare komplicera ekvationen har Orio dessutom fallande omsättning. Varje år blir det färre Saab-bilar i trafik, vilket minskar Orios affär. Och det minskar statens möjligheter att få in pengar för att täcka Saab-lånen. Det är väl realistiskt att tänka sig att även om man är finansiellt stabila idag och man har positivt kassaflöde, så över tid blir det färre Saab-bilar som rullar på vägarna, och med det minskar också affären om man inte gör andra strategiska vägval för bolaget framöver. Och med mig nu är Jens B. Nordström, ekonomikommentator. Skattebetalarna har en obetald lån till då Saab på 1,82 miljarder kronor, men inte får tillbaka alltså. Ja, så är det. Det är ett ganska stort hål här. Och det här är ju en praktskandal. Det här var ju någonting som politikerna lovade dyrt och heligt att vi inte skulle hamna i. Och nu står vi ändå med de här lånen och måste betala dem. Hur allvarligt är det? Alltså 1,82 miljarder kronor är ju väldigt mycket pengar, och det är klart att det här är ett stort hål i statskassan. Man kan jämföra det med ungefär 3000 sjuksköterskor under ett år. 2 miljarder kronor var det regeringen knuffade till polisen i den senaste höstbudgeten i extra förstärkning. Så att det här är pengar som definitivt kunde användas på ett bättre sätt. Jag tänkte också komma in lite på det. Hur mycket är de här pengarna om man tänker för statsbudgeten? Det är mycket pengar för dig och mig, men för en statsbudget det räknas som ett stort lån. Ja, det här är väldigt mycket pengar. Och det är ju det som är kruxet. Bilindustri är en väldigt dyr industri. Saab slukade pengar verkligen. Och när de där pengarna då lånades ut, så var ju löftet verkligen att det här skulle inte gå förlorat någonstans. Det fanns säkerhet som skulle täcka lånen. Nu visar det sig att det inte var så, och då är det ett ganska stort hål i budgeten man får. 3000 sjuksköterskor som sagt, ungefär det man gav till polisen i extra pengar i senaste höstbudgeten. Så det är en ganska stor post. Vem är det som är ansvarig för det här? Problemet är väl att alla politiker var mer eller mindre ansvariga. Maud Olofsson var ju näringsminister och var den som mer eller mindre som ett mantra upprepade det här, att det fanns säkerheter, det var inga risker med det här. Men hon hade ju stöd av bland annat Socialdemokraterna, och jag tror inte det var något parti som var emot de här säkerheterna som man gav Saab Automobil. Och det kan väl förklaras med att det fanns en stor välvilja mot Saab Automobil politiskt. Många ville se att det här trots allt skulle gå och bärga hem på något sätt. Man hade dessutom 2009, när Spyker började cirkla runt Saab och sen så gjorde man köpet 2010, då var det 6 månader kvar till valet. Inget parti var ju sugen på att gå in i en valrörelse som de som dödade Saab Automobil. Och det gjorde att alla stöttade de här garantierna. Om man då tänker de här pengarna, var gick de någonstans? Vad hände med pengarna som skattebetalarna nu har lånat ut? Ja, man kan ju säga att de gick ju inte till någonting eftersom det slutade en konkurs.
Tanken var med de här EIB-lånen, det var att man skulle använda dem till att driva olika miljöprojekt. EIB får låna ut pengar från EU till olika miljöprojekt, och de här var omgivna av ganska stora krångliga regler. Och Saab var i så finansiellt dåligt skick att EIB sa, ni får bara låna de här pengarna om vi har en borgenär någonstans. Och då klev staten in och sa, vi tar på oss det här. Så att tanken var att det här skulle gå till att utveckla nya Saab-bilar som skulle vara mer miljövänliga än de existerande. Men eftersom allting slutade i en konkurs 1,5 år senare så blev det ju inte så mycket med det. De här pengarna hälldes ner i vasken skulle man kunna säga om man ska vara krass. När man tänker på det här, det är väldigt mycket pengar. Det är staten, det är Saab som är ett väldigt stort företag. Hur kunde det här resultatet inte har förutsätts innan? Alltså, mycket handlar ju om att man ska försöka spå vad en säkerhet är värd. Och det kan ju vilken bankman som helst säga till att det där kan variera ganska mycket fram och tillbaka hur man har räknat. Uppenbart är att politikerna var för överoptimistiska. Man ville tro på att det här skulle bli bättre än vad man hade, än vad verkligheten var. Sen så var det väl också att det här reservdelsbolaget fanns det en ganska stor tro på regeringskansliet att man skulle kunna ta och sälja vidare. Att om då Saab skulle gå i konkurs som du blev så kunde man sälja det här bolaget och ganska snabbt få tillbaka pengarna. Det var någonting som externa bedömare varnade för, att det där kan vara lättare sagt än gjort. Och det, när jag har pratat med källor in i de regeringskansliet så säger många att man har gjort flera försök att sälja det här reservdelsbolaget. Man har fått bud som har varit avsevärt mindre än de 2 miljarder kronor som man har legat ute med. Och därför så har regeringen valt att behålla bolaget. Så att det där är väl helt enkelt att man ville tro så mycket på Saab Automobil, och då då lyssnade man inte på de varningssignaler som kom. Politikerna var optimistiska. Micke Damberg säger här att man då tänkte för mycket, att det var en för bättre affär än vad det egentligen var. Men det är skattebetalarna som får betala för det här nu. Ja, det är ju det som är någonting som jag tror att ibland så är det lite bra att göra såna här ansvarsutkrävande saker också. Jag hade önskat att Maud Olofsson hade kommenterat det här med tanke på att hon var en av de drivande politikerna som sa att det här var riskfritt. Och det visar sig nu att så inte var fallet. Maud Olofsson har vi sökt. Hon har skickat mejlledes ett svar där hon säger att hon inte vill kommentera det här. Hon har för dålig insyn i Saabs reservdelsbolag idag. Jag hade önskat att hon hade faktiskt gett en kommentar på det här ämnet med tanke på att hon var så ledande i den här processen. Om man ska tänka att man ska lära sig av sina misstag, vad kan man lära sig av den här händelsen? Att vissa saker är kanske bättre att säga nej till. För många politiker framstår det säkert som en politisk omöjlighet att säga någonting negativt om Saab-affären, att vara den som satte krokben. Men nu när vi ser hur korten landade, det är klart det var en valrörelse i antågande. Men 1,5 år senare så var Saab Automobil i alla fall i konkurs. Skulderna i konkursboet var på den största konkursen någonsin i Sverige, 12 miljarder kronor. 2 miljarder av dem landade direkt i skattebetalarnas knä. Sen så har vi indirekt fått ta ett antal miljarder till också genom lönegarantier som betalades ut. Enorma juridiska kostnader som har belastat staten också. Så att det här var en riktigt havererad affär från start till mål. Många politiker borde kanske ha ställt sig frågan om det inte hade varit bättre att säga nej redan från start. Skulle något sånt här kunna hända idag, alltså efter det här? Man ska aldrig säga aldrig. Det här var en unik situation, för man kommer ihåg att Saab Automobil hamnade i de här problemen i och med att finanskrisen svepte över världen. Deras då tidigare ägare General Motors hade enorma problem och var själv på väg att gå omkull. Och därför så skedde det drakoniska nedskärningar där Saab skulle bort på ett eller annat sätt. Det var unika tider, men det är klart, man kan ju önska att våra politiker drar lite slutsatser av det och försöker lära sig någonting inför nästa kris. Tack så mycket, Jens B. Nordström.